för Moderaterna sitter i konstitutionsutskottet. Det här är lärdomen. Ge aldrig upp. Ge aldrig upp. Aldrig, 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 aldrig. Inte om någonting stort eller litet. Ge aldrig upp. Utom för ärofyllda övertygelser eller sunt förnuft. Vik aldrig undan för våldet. Vik aldrig undan för en motståndares synbara övermakt. Så sa Winston Churchill i ett tal på sin gamla skola Harrow School den 29 oktober 1941. Vi står här idag eftersom vi delar samma övertygelser som han hade. Övertygelsen att man aldrig, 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 aldrig ska ge upp en rättfärdig kamp. Övertygelsen att man aldrig, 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 aldrig ska vika undan för våldet eller för en motståndares synbara övermakt. Det är svårt att tänka sig en kamp mer rättfärdig än den vi tillsammans kämpar för David Isaac. Han är inte enbart en medmänniska, en landsman som hålls fängslad på ett rättsvidrigt sätt under vidriga förhållanden. Och därför en person som alla vi som tror på rättsstatens och humanitetens principer är förpliktigade att kämpa för. Han är dessutom en person som genom sin yrkesutövning som journalist har ett särskilt ansvar att å sina medmänniskors vägnar för det han har ett ansvar för att det demokratiska samtalet förs och att det kan föras på grundval av korrekta fakta. När han rättsvidrigt hålls fängslad av regimen i Eritrea just för att han utövat sitt journalistiska uppdrag är det inte enbart ett angrepp på rättsstatens och humanitetens principer. Principer som ger rättigheter, universella mänskliga rättigheter till var och en av oss på ingen annan grund än att vi är just människor. Det är också ett angrepp på rätten till tankefrihet, åsiktsfrihet, yttrandefrihet, tryckfrihet, rätten att granska makthavarna, rätten att påverka samhällsutvecklingen. Rättigheter som är centrala för varje fritt och demokratiskt samhälle. Det angrepp som regimen i Eritrea riktar mot David Isaac blir därmed ett angrepp på var och en av oss i vår egenskap av människor, men också och i synnerhet ett angrepp på de av oss som i kraft av vårt arbete som journalister eller som politiskt förtroendevalda har ett särskilt ansvar för att vårda och använda det demokratiska samhällets grundläggande rättigheter. Regimen i Eritrea reducerar David Isaac från en medmänniska med oskattbart värde och en journalist med ett särskilt uppdrag i det öppna samhällets tjänst till en fånge som ingenting är värd. Regimens brott riktar sig mot humanismens själva kärna, idén om varje människas unika och oskattbara värde, men också mot demokratins själva kärna, idén om det fria ordet och den fria åsiktsbildningen. Låt oss därför stanna upp ett ögonblick och minnas varför vi kämpar för David Isaac. Vi kämpar inte för att han är ett offer, utan för att han är en hjälte. Det är så lätt att vi fokuserar på de vidriga förhållandena i fängelset och hans vacklande hälsa. Men vi kämpar inte för att han är ett offer, utan för att han är en hjälte. För oss är han inte i första hand en fånge, utan en yrkesman i demokratins tjänst som utförde sitt uppdrag trots stora personliga risker. Det är den klassiska definitionen av en hjälte. Ser vi honom som fången David Isaac har vi reducerat hans betydelse. Ser vi honom som journalisten David Isaac ger vi hans arbete större rättvisa. Regimen i Eritrea tillhör världens värsta när det gäller att förtrampa det fria ordet. Med en sådan regim bör EU inte ingå nya biståndsavtal innan David Isaac och andra samvetsfångar har släppts. Det borde vara en självklarhet. Lika självklart är att vår gemensamma kamp inte upphör förrän David Isaac har återfått sin frihet och kan återuppta sitt arbete som yrkesman i demokratins tjänst. I den kampen kommer vi aldrig att ge upp. Vi kommer aldrig att ge upp. Aldrig, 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 aldrig.